Hei, hei og velkommen til DD Skedders. Mitt navn er Danne. I dag skal vi kolla litt på min gamle golfbiltraktor som jeg har haft i over 10 år i alle fall. Og den har fungeret riktig bra. Men i somras, når den ble anvendt, da fikk jeg problemer med starteren. Så jeg tenkte at jeg stiller den utenfor, så tar jeg tag i den alldeles snart. Og nu har snøen hunnet kommet, så att jeg fikk så på den. Det var en diss med snø på hele golfbilen. Problemet er at jeg måste ned med den her i kjelleren, og jeg bruker ha den over vintern. Men starter den inte, ja, da får jeg inte ned den i kjelleren. Så att derfor vil jeg gärna ha igång den. Det gick på slutet om man vred på nyckeln och sen drog man i startsnöret samtidigt. Då hoppade den igång. Men sist jag skulle starta den på det viset, då drog den ut startsnöran och handen på mig. Så att den drog ut snöran från handtaget. Så nu har jag ingen möjlighet för att starta den. Vrider man på nyckeln, då går motorn ett halvt valv. Sen blir det stopp. Jag vet inte om det är kompventilen som är något fel på, eller om ventilinställningen är fel. Jag vet faktiskt inte, men jag tänkte att nu när jag ändå ska skruva med den, då kan ni väl följa med. Och gillar ni filmen? Glöm nu inte bort att ge den en tumme upp. Men jag tyckte vi kör igång och plocka bort lite grejer. Jag har börjat lite smått och plocka bort grejer. Så det är egentligen bara, är det fyra bultar som håller sätet. Och sen är det väl bara att lyfta av skalet. Så att vi börjar lite snabbt med det. Och sen ska vi titta på motorn. Vad som händer när man vrider på nyckeln. Ja, det är din idé. Ja, kom igen. Ja, vi börjar väl lite smått med att lyfta av sätet. Det är tyvärr ganska tunt just nu. Jag tror det, eftersom den har stått ute så länge, då är det ganska mycket vatten i det. Så att det brukar inte vara så här tunt nämligen. Ja. Då slipper vi väl på de bultarna som håller ryggstödet. Sen ska det vara, japp, för jag hade släppt på den där allaredan. Så. Sen, för jag har släppt på växelspaken, den vajern sitter här. Vi får den på rätt sida där. Sen ska det bara vara att lyfta det rakt upp. Vill jag påminna mig om det. Ja, och en liten kik på traktorn, golfbilen. Den är som sagt registrerad. Som traktor, så man får köra med den efter vägen. Och det är det som jag har haft den till. Men ja, jag har väl bytt motor i den. Ifrån, ja, det satt ju ingen motor i den när jag köpte den. Så jag hade en annan motor i den först.
Men den funkar inte riktigt, riktigt bra, gjorde den inte. Och sen var det så, varje gång man släppte gasen, då la motorn av. Varje gång man tryckte på gasen, då startade motorn. Så det var problem med den gamla elstarten som satt på den. Och den funkar inte till slut. Så att, då hittade jag en sån här Kina Inlifan 15 hästare. Och stoppa i. Och ja, det har ju fungerat hur bra som helst egentligen. Det har väl varit lite rengöring av förgaser och lite sådär smått och gott. Jag har sagt att jag har haft den i över 10 år. Här på slutet har avgassystemet väl spruckit. Det ska sitta i en kåpa över här. Som jag har liggande här. Så det är väl svetsningarna runt det som har spruckit. Men ja, det är väl små grejer egentligen. Mina, den har suttit här i över, ja det måste vara 10 år känns det som. Ja, det är det säkert. I alla fall 8 måste motorn ha suttit här i. Så att jag har väl gjort om det lite med avgassystemet så den ska passa lite. Men problemet är ju om man vrider på nyckeln. Då hör man motorn. Och håller man in nyckeln, då slår den, går det förbi och sen går det ett varv till den kommer till komb igen och så stannar den. Och det var då, om man var tillräckligt snabb, så kunde man vara med startsnören och dra så den kom över. Och gjorde man det in 3-4 gånger. Då hoppade den igång. Men sist då drog den tillbaka snöret så hårt. Så att den drog löst det härifrån. Jag vet inte om det är av. Men snöran sitter där i alla fall. Så att jag kan inte starta den. Så att ja, jag tänkte väl lite snabbt. Ska vi börjar väl med ja. Det är väl inte det enklaste, men vi börjar väl med att kolla ventilerna. Jag vet inte om jag får bort ventilkåpan när den här sitter där. Eller om jag är tvungen att försöka få upp motorn lite. Så runda en lungkraft och lyfta upp den. Det får vi se när vi kommer så där långt. Men vi tar bort lite mer grejer runt så vi ser vad vi håller på med. Kom igen. Ja, jag tror att vi börjar med att ta bort luftfiltret. Så vi ser lite mer. Eller ja. Ja, lite mer kommer vi nu åt och kan se. Luftfiltret. Ser bra ut. Så det låter vi vara så länge då. Ja. Sen är det frågan är. Kan vi lyfta upp motorn så vi kommer förbi den här kanten. Så vi kan ta bort locket. Det är frågan är om jag ska prova att använda den där. Få in den under motorn här att trycka upp den. För det är motorfäste. Det sitter liksom på en kant här och sen ska det väl slå i uppe här. Om man säger motorn rör på sig. Så att med lite tur då kan jag trycka upp motorn. Så vi kommer förbi så vi kan skruva bort locket ordentligt. Men vi provar väl. Ja. Får vi se då om vi kommer in. Ja, kommer in under gör vi. Men om det blir något bra. Det är väl det. Ja. Det blir ju hur bra som helst.
vi tar vel og vi tar åpne og kikker hur det ser ut. For jeg er lite nyfiken selv om det er ventilene. Jeg håper det er ikke de kompventilene som har gått sønder, men vi får prøve å åpne og se. Ja, da er det bare frågan om hvor ni skal stå någonstans. Jeg tror at ni får stå der, se om ni ser noe derifra. Ja, da får vi se hvor mye vi behøver å bort med. Nei, jeg tror vi prøver seg der da. Den skal være løs. Jeg håper det. Jep, her kommer den. Ah ja, i hvilket fall som helst vi kollar ventilerna. Ja, og som jeg forstår, om jeg kikker, da skal det være 0,15 inn og 0,20 ut. Vi ser vel om det går å vride rundt motoren, så vi ser hvilken ventil som åpner og stenger. Nå er avgåsventilen åpen. Då kan vi ställa in insugningsventilen. Då får vi se. 0,15. Har vi här. Ja, den får plats. Utan något problem. Så att vi tar och släpper lite på låsningen. Ja, då börjar vi då. Får vi se om jag skulle ha tagit bort avgåssystemet också, eller om det går. I alla fall att släppa. Undra hur mycket det är emellan. Då vi ska ta och kolla lite bara. Nu när vi... Nej. Kändes ganska stort, men... ...0,40. Det ska vara 0,15. Så att det var ganska mycket fel. Men det är klart, jag har aldrig brytt mig om att ställa ventilen på den. Den har bara fått gått och gått och gått. Ja, lite för tajt. Det är en väldigt dum vinkel. Jag skulle nu ha tagit bort
August och Stim i alla fall, men... Lite tajt kändes det som. Om det går att lura den lite. Ja, den där kändes bra där. Då tar vi avgasventilen då. Och känna lite. Det är den lös. Och det ska vara 0,20 på den. Då kolla igen då och se vad den ligger på. på plats. Det ska vara 0,20. Så att de är helt tokiga, både ventilerna. Så ja. Ja, låt oss se. Nu har vi 0,20. Den får vi väl se. Det hade kanske sagt, som jag sa, lättare att ta bort avgassystemet. Ja, egentligen skulle jag kunna gjort det. Vi ska ändå svetsa det. Men vi ställer in ventilerna först. Som jag sa, jag hoppas på att det är ventilerna som är något fel på. Och inte de koppventilen. Vi är tvungna att... och riva sig motorn. Men just nu som jag känner på ventilerna, då känns det i alla fall som felet sitter här i. Men man vet aldrig. Ja, 0,20 på den. Då har vi bara en dubbelcheck på inloppsventilen. 0,15. Det blir bra det där. Ja, nu är ventilen... inställd i alla fall. Så får vi se vad som händer när jag vrider på nyckeln. Om motorn går till varv. Nu kommer den inte att starta för jag har inte den hatten på. Men jag vill ju ha motorn ska snurra. Då kör vi. Jaha. Och det gjorde den. Kom ihåg att ge filmen en tumme upp nu. Nu var jag nöjd. Det där var hur bra som helst. Jag var jätteorolig för att det hade hänt någonting. Det kom ventilen. Var trasig för den sitter ju på kammen. Inne i motorn. Men det var som tur bara en inställning av ventilerna. Men sätta tillbaka. Ventilkoppen igen. Sen kanske vi kan starta upp den bara för att se så den snurrar och hoppa igång. Den låter lite illa eftersom det är hål på avgassystemet. Men just nu är jag nöjd.
Ja, nu har jag torkat den runt omkring. Jag ser att vevhusventilationen, den slangen, är trasig. Sätter dit en annan som är lite bättre. Och sen på med packningen. Om den vill fastna där. Det ville den inte riktigt. Men får vi borra dit den, då stannar den kvar. Eller lär vi försöka få på vevhusventilationen också. Så, och där ramlar packningen bort. Vi kanske ska sätta dit den. Så där, nu sitter packningen på hela vägen runt, ser det ut som. Dubbelkolla. Ja. Det tror jag. Det ser bra ut. Sen ska den hatten på igen. Så där då. Och nu när vi ändå är här, då kollar vi väl oljan i motorn. Det ser bra ut. Motorn är ju lite uppåt nu. Man ser, det är dit. Då vet vi i alla fall att vi kan starta den utan att det händer någonting. Eller försöka starta den utan det händer någonting. Ja. Då så, då har vi sänkt ner den där igen så motorn hänger på motorkudden. Och allting är samlat. Jag har i alla fall ventilen är inställt. Kåpan, ny slang till vevhusventilationen. Så att ja, jag tänkte att vi provstartar och ser om den vill hoppa igång. Nu är det ju jättelänge sedan den här var igång, men vi gör ett försök. Ja, eftersom det hål i avgassystemet. Den låter ju lite högre med hål i avgassystemet. Men sist den här var igång, det var när jag la ut film på mopederna på nostalgidagarna i Säta. Det var sist den blev använd. Och det är... Ja, det är inte ett halvår, men det börjar bli bra nära att göra det. För då hade dottern den här och körde med på stan. Och det var då den krånglade innan också. Men jag sa åt henne, då jag kan dra igång den med nyckel och startsnöret. Och då hoppade den igång och då hade hon den hela dagen att åka med. Sen skulle jag starta upp den dagen efter. Och det var då den drog tillbaks snöret. Så det gjorde jätteont i handen och då försvann snören in och sen har den stått ute sedan dess. Men bensinen är öppen, då ska vi väl bara suga in lite bensin i den. För där sitter jag i en vakuumpump här så motorn lär väl bygga upp lite bensin framförst. Vi kanske ska slå på chokan, jag tror. Jo, det är åt det hållet den ska vara. Så får vi se. Ja, vi gör ett försök. Jag ska bara kolla. Den är i neutral så inte den bär iväg åt något håll. Ja, då kör vi.
den går ju hur fin som helst då. Ja, den låter inte så högt heller. Ja, det här var ju perfekt. Ops, det hände det någonting. Nu var det nu slut på bensin. Nej, det är ju bensin i slangen. Nu då? Den är nu lite kall. Där och där. Ja, den går ju hur fin som helst då. Det kommer inte ut mycket avgas så här. Det mesta går ut genom här gör det. Man ser variatorn när man gasar. Oh ja, jag är 100% nöjd. Där nu kom in vatten i tändningslås också. Det kändes som det fungerar inte riktigt när jag stängde av den. Men när den stod ute, när jag skulle i med nyckeln, jag fick inte i nyckeln, jag fick varma för att få i nyckeln, det hade fryst. Prova igen då. Ja, den här gången funkade. Oh ja, det var skönt det. Men som sagt, gillar du filmen? Glöm då inte bort att ge den en tumme upp. Det här är lite annorlunda fordon. Men kom igen. Ja, det gick ju bra det där. Den där var jag faktiskt lite orolig för. Jag har ju bara ute och letat efter en ny kam. Eller man kan köpa lösa reservdelar till dekompentilen. Men det är väldigt lite information dela till den här motorn. Så jag var lite orolig där, men det var skönt att det var en enkel sak som att ställa in ventilerna. Och som jag sa, gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Och är du ny på YouTube-kanalen, då välkommen hit. Hoppas på att du gillar det du ser. Men då är det dags för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!